لقد توجب علينا ان نغسل Vi var tvungna att diska Vi var tvungna att diska هل قد توجب عليكم ان Var ni tvungna att betala räkningen Var ni tvungna att betala räkningen Hälskadda urschabalekom, en tetfau resemduchol. Var ni tvungna att betala inträde? Var ni tvungna att betala inträde? Hälskadda urschabalekom, en tetfau rama. Var ni tvungna att betala böter? Var ni tvungna att betala böter? من الذي قد توجب عليه أن يودع Vem måste ta avsked? Vem måste ta avsked? من الذي قد توجب عليه أن يذهب مبكرا إلى البيت؟ Vem måste gå hem Vem måste gå hem من الذي قد توجب عليه؟ أن يأخذ القطار vem måste ta tåget vem måste ta tåget لقد اردنا ان لا نبقى طويلا vi ville inte stanna länge vi ville inte stanna länge لقد اردنا ان لا نشرب شيئا Vi ville inte dricka något. Vi ville inte dricka något. Lackad ärädda en lärnésage. Vi ville inte störa. Vi ville inte störa. Lackad äräddet en att ta silbittelefon. Jag ville just ringa. Jag ville just ringa.

Jag tänkte att du ville ringa till din fru. Jag tänkte att du ville ringa till din fru. Jag trodde att du ville ringa upplysningen. Jag trodde att du ville ringa upplysningen. pizza. Jag trodde att du ville beställa en pizza. Jag trodde att du ville beställa en pizza.